TV. Eu vivi en profil. Jag kämpar varje dag för att bli känd. Det börjar gå rätt bra. Nu har jag fått en sån rabattkod som gör att jag ser känd ut. Blir bjuden på event. Jag vill bli en profil. Gå röda mattan, bli fotad på gala som Andreas. Jag vill bli en profil. Åka på resor med Bianca. Profil, bara ha vänner med färgade, typ som Daniel Paris. Mina barndomsbekanta är glömda, jag vill bli profil. Min story har ni hört förut, och min snap-story, den tar aldrig slut. Jag kommer från en liten stad, där ingen var nåt och där ingen var glad. Det enda jag hade var en udda dialekt. Jag suttit i PO, vill dissa direkt. Gymkort, spray, sen, blittat händer. Alla som jag kände, de frågar vad som händer. Så det blev Ex on the Beach, gjorde mig trus, det låt som en skit. Lämna mina vänner och behandlade som skit. Sen tryckte jag en follow, det var inte min flit, nej. Men nu går jag på events, nyheter 24, Aftonbladet och hem. Skriver att jag är en stor profil, fast jag varken har jobb, talang, pengar eller stil. Jag vill bli en profil. Får stå i vippen med alla profiler med nyskaffat liv. Jag kämpar varje dag.